Ja. Den här snubben verkar inte må så bra. Fuck! Fan vad det låter. Fan vad jag gör, men något verkar hända. Ja. Har det redan blivit dag förresten? Jag måste ha varit avstängd värsta länge. Eller det var ju typ gryning. Nej, jag vet inte. Det var ju natt när jag... när jag skickade iväg den här korven. What? Vad fan tog du vägen? Barney! Din dumma jävel! Ah, ja. Hans eget fel. Cops have a question! Ska det lösa som man är en riktig man. Ah! Aha. Okej. Men alltså. Men du, nu tar vi det lilla lugna här alltså. Hopp. Hopp. Sådär. Mycket bättre. Det var ju rätt meningslöst. Tack. Va? Nu är jag här igen. Fan vad gör jag blev. Fan. It all makes sense now. Jumping puzzles. The best thing in the world.
tror jag. Oh, löpande band. Fan vad nice. Oj. Okej. Simma ner i bajshålet. Fan är jag ens? Helvete vad det låter. God. Men. Aha. Eld. Ah. Men. Fan. Okej, okay, F6. Okej. Okay. Du kvävs ju istället. Det var nice. Alltså, vad är det här? Vad är jag i för fucking dödsställe? Va? Okej, det puttar tillbaka mig. Så det enda sättet är in mot löpande band som går... så här. Jag tror... F6. Ah! Men... Vad ska jag göra? Det är helt jävla omöjligt här. Ja, jag kanske kan stänga av dem. Det förklarar ju lite. Ja. Men sluta. Men vänta, vänta, vänta! Vad fick de igång? Vad fan är det här? Satan. Okej, okay, så vad jag behöver göra är... Jag måste ändra så att alla åker framåt. Vad fan? Nu sluta. Att alla åker framåt. Och sen så måste jag stoppa dem. Skynda mig fort som fan. Sådär ja. F6. Fantastiskt. Helt jävla underbart. F6. Boom. Boom, boom, boom. Boom, boom. Stressfyllt arbete.
tror jag. Aj, aj, aj. Men, vänta, går jag i cirklar nu? Nej, det kan jag inte ha gjort. Jag har gått neråt hela tiden. Ja, du med. Vänta, gör jag det? Ja, det gör jag nog. Ha! Ja, jag går i cirklar. Fan. Hoppar jag ner på någon av de här då? Okej. Fan. Så nu ska jag alltså manglas. Det är lugnt. Ja, klara mig. Så blir jag nerputtad. Ja, tack så mycket. F6. Pop. Fan alltså, det är fan helt sjukt det här. Hur kan det vara så satan svårt att säga hej till mig? Hej. Sådär ja. Men. Haha. Okej. Okay. Boom. Boom. Bonsai! Questionable ethics. Grisar överallt. Fan alltså. Fan vad det är mycket grisar här. Aj, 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 aj. Tack så mycket. Så är jag. Ja, nu går vi vidare. Ooh, shiny. Fan, vilket coolt ställe. Tjena. Jag hoppas att du inte kan ta dig ut därifrån. Ah! Fan alltså. Fan. Sluta. Pajar du allt? Ej, vänta. Jag måste testa en sak. Hallå. Jag trodde man kunde använda den för att... Kunde man inte. Fan. Okej, okay, då springer jag förbi honom istället. Onödigt att slösa hälsa på en sån snubbe. Jaha, man måste. Men då. Okej, okay, vänta tills han har slått igenom sitt glas. F6. Vad fint det var här. Oh. Tjena. Jag antar att de har experimenterat med headcrabs. Wow. Vad händer? Wow.